Ja, men då kommer det en låt nu då från Bingsjö. Och Bingsjö, det ligger i nordöstra Dalarna, liksom upp mot Hälsingland. Och den här är av en spelman som heter Hjort Anders. Han kallar den för Trettondagsmarschen. Den går i A-dur. Och går ungefär så här. Lite fel spel där, men vi tar det från början. Thank you.